Exakt så. Ja, det kommer vara med direkt. Välkomna till ytterligare ett avsnitt på kanalen. Idag kommer vi att köra det som kallas imposter. Det betyder att vi kommer få olika frågor skickade till, eller tre av oss kommer få samma fråga skickad till sig. En av oss kommer få en helt annan fråga att skicka till sig. Och sen läser man upp sina svar och därefter ska vi försöka gissa vem som inte har fått samma fråga. Det kanske låter lite knepigt nu när vi kör igång, men jag tror att ni kommer kunna hänga med direkt när vi spelar in. Innan ni tittar på det här avsnittet, glöm inte att prenumerera på kanalen, och vi sitter fortsatt i Studio Diggins. Så ett länk till dem finns i beskrivningen. Tack så mycket för att ni tittar. Prenumerera på kanalen och jag tycker att vi kör igång direkt. Så att det kommer vara lite telefoner. Vi kommer visa upp, så att om ni undrar varför vi tittar ner i telefonerna är det för att frågorna ska komma dit. Så att vi får väl se. Spännande. Och om ni vill vara med, pausa videon, kommentera vem ni tror har felaktig fråga. Ja, just det. Ni kommer märka, det här kommer vara video där min damp kommer lysa igenom, tror jag. Jag har en känsla av det. Har du damp? Nej. Okay. Ja. Kan man tro? Vilken direkt fråga ändå. Ja, jag känner mig väldigt lugn här. Det är väldigt jävligt fråga. Väldigt onödigt att sitta här och damp. Amen. Inget är gönt. Obefogade. Jag vet ju vad jag vill svara. Svara det då. Okej, ska vi visa upp det nu? Ska vi skriva upp? Ja. Skriv. Jaha, jag tänkte att du skulle bara svara på frågan. Skriv. Alltså, verbalt. Nej. Ja, men det blir... och sen kommer när frågan, Mio kommer komma in och läsa upp den frågan som tre utav oss har fått. Ja, så, så de andra här hör inte svaret. Årets MVP. Ja. 3, 2, 1. Ja. Okej. Okay. Vad har Jalle då? Okej. Nahir Besara. Ja, alltså jag vet att det inte är mig eller Jalle. Okej. Okay. Alltså, jag ville utesluta... Jag ville ju ta en Malmö-spelare här. Men jag tror att det kommer bli lite Manchester City 2019-20. Att de kommer rotera så pass mycket. Så att ingen Malmö-spelare kommer vara det som sticker ut något helt sjukt. Utan det kommer bara vara ett överlägset lag. Men de kommer inte ha en spelare som blir så här: wow. Och min top of mind om shit, det inte är Malmö. Han direkt in och ska försöka sälja det. Det är Marcus Danielsson. Ingen frågade honom om att sälja det så mycket. Nej, och så har han sålt på en gång. Ja, men där... vad är Besara? Alla vet väl att jag tycker att Besara är allsens bästa spelare, mittfältare. Alltså vad fan. Ja, men jag tror inte att... Alltså, du kan inte ha gissat på Besara. För du tror inte att Bayern kommer vinna. Du kan ändå argumentera för det. Jag är här. Jag är där. Av den enkla anledningen att han började sälja det så jävla snabbt. Alltså, skulle jag vet inte, jag skulle inte vilja. Jag vet, men hur kan man? Om man får årets MVP. Men det är Jocke, han är 17 år. Du har hört vad han har sagt förut. Han är dum alltså. Dum? Jo, men alltså i ditt Bayern. Först kommer har du damp och nu kommer han är dum. Ja, men i hans Bayernsur så är han ju. Han tror ju, du tror ju på riktigt. Eller tycker att Irabi är bättre forward än Boateng. Ja, för fan. Ja, ni hör ju. Det är det jag menar med att han är dum. Inte att han... Älskar Jocke, men där är han ju dum när det kommer till Bayern. Okej, men vad mer då? Varför Marcus Danielsson då? Jag har ju redan befogat det ganska. Jag vill inte ta Malmö-spelare. Om jag exkluderar Malmö, min top of mind kommer alltid vara Marcus Danielsson när det kommer till MVP. För att han är den bästa spelaren utanför Malmö, tycker jag. Overall. Sett till overall så är fast han den bästa fotbollsspelaren. Var inte du inne på att Albin Ekdal var? Eller var det du som var inne på att Albin Ekdal? Han kommer inte spela så mycket. Alltså Jalle, du måste rösta samma. Annars så kommer ju... Jag är helt på Jocke. Alltså rösta om jag vill, men... Ja, han tycker att Besara är bäst i allsvenskan. Jag vill inte utesluta. Han fick frågan, vad är Djurgårdens bästa spelare? Det var den frågan han fick. Vi fick årets MVP. Men han måste också... Alltså. Jag vill inte utesluta Jalle. Ja, okej. Okay. Vet du vad, Jalle? För att vi inte ska torska. För om vi inte röstar samma, för jag tror inte att det är du. Röstar vi inte samma, då kan ju den andra bara rösta på den du har röstat på. Mm. Så kommer vi. Så du får börja rösta här. Så jag röstar på Johans Marcus Danielsson. Han fick frågan vilken är Djurgårdens bästa spelare. Okej, snyggt. Okay. Jag röstar på... Röstar du? Ja, förlåt. Ja, men jag är med Jalle på Marcus Danielsson där. Och, fast jag är typ lite tveksam på Ahmed. Men jag kör Johan. Ja. Jaha, exakt. Har inte fått någon eller någonstans. Är det omvänd psykologi att han har skickat fel fråga till dig två gånger i rad? Ja. Jag röstar också på Johan. Ja, okej, men då är det Ahmed som har fel. Jag röstar på Ahmed. Ja, alltså du vet, det är 100% Jocke som vann. Men jag var tvungen att rösta
Men vänta, ni två röstar, exakt. Ja, hade du röstat på Jocke hade jag också gjort det. Jag vet, men det går inte, då blir det 2-2. Det blir ett dödläge och så kan ni inte vinna ändå. Det var därför. Men ja, jag röstade på Johan. Du fick din poäng, eller? Jag fick min poäng, stämmer. Det var inte jag. Vad fick du för fråga? Jag fick frågan årets mittfältare. Ja, okej. Men det är också sjukt att av årets mittfältare så tar du Bergesson. Men det gör jag ju lite här också för att jag vet att ni kommer ju typ... Jag visste ju att Jalle skulle köpa det här rakt av. Han outsmartade oss. Det är klart jag måste ta Nej, det. Inte oss. För hade inte jag skrivit... Jag röstade med dig, Jalle. Jag litade på men dig. Men hade jag skrivit Nanasi där, då hade folk... Varför tar han Malmö-spelare? Alltså, fair enough. Fair played. Okej. Nästa fråga. Nästa fråga. Försvararen som gör flest poäng. 3, 2, 1, kör. Mackan Larsson. Alltså Marcus, jag är ju inte förvånad att Johan har... Marcus Larsson. Den här är bra. Det här skulle typ kunna vara poäng. Oj. Det är alltid minst ett per avsnitt. Stavas han med sätta verkligen? Nej, det gör han inte. Är det sant? Nej, det är ett S. Det är ett S. Jag tänkte låta han vara. Jag sa ingenting. Men jag googlade stavlingen och den köpte min googling. Det var det jag höll på med. Okej. Vad säger du? Vad fick du för fråga, Jalle? Vem som gör flest poäng? Vadå? Vilken fråga han fick. Jag vet inte, jag tänkte man kanske catch någon off guard. det finns ju en risk för att det är Johan också. Men jag känner, eftersom vi har samma här, så känner jag... Alltså jag känner att jag är ganska safe. Det finns ju inga du fans. Känner att du är ganska safe. Ja, men alltså, det borde ju inte kunna vara jag. Jag sa Mackan Danielsson. Han skjuter straffar i Djurgården. Ja, det är därför jag tog honom. Jag känner lite spontant att det inte är någon av oss för att vi har kört varsin gång här. Och han är lite schysst där bakom. Nej, jag tror han skiter i... vi ska inte analysera för mycket det. Mio i havet. Nej, och samtidigt, för du men säger också Marcus Danielsson. Jag är inte förvånad över det. Alltså det kan ju vara vem är allsvenskans bästa back. Ja. Hade det kunnat vara. Då hade han inte tagit Johan Larsson. Är inte Jalle ovanligt tyst eller? Jo, vad var det? Jag tog en från Malmö, vad ska jag säga? Nej, men jag vet inte. Du brukar ju försvara allt möjligt. Ja, jag tog en från Malmö. Jag är mer orolig för er. Jag är orolig för Jalle, han är för tyst. Nej, jag är också Malmö kommer göra dubbelt så mycket mål som tvåan i allsvenskan typ alltså. Okay. Jag kommer vinna varje match med 3-4-0. Det är klart man tar någon från Johan Larsson. Ja, det är jävligt oklart. Elfsborg har ju liksom björnat på sig hela försäsongen. Ja, men vad fan, Johan Larsson, alla vet hur bra han är. Och Elfsborg, alltså, är de så bra i år? Jag tycker Johan Larsson är det sämsta svaret. Ja, det tycker okay, jag också. Okej, ja men kör då. Jag tror att det är Jalle. Bosanello kommer spela nästan. Men rösta på mig nu. Men alltså Johan Larsson, vadå? Var inte han en poängstarkast försvararen förra året? Jag tror. Det kanske var Mackan. Han gjorde mycket alltså, jag vände han är bäst i fantasy, Johan Larsson. Ja, jag är kanske fantasy mest poäng. Jocke, vem tror du? Jag tror också Jocke. Jag känner att givet att Jalle på där för snabbt. Men Jalle är tyst och han hoppar på Han hoppar på. Ja, och att du har Marcus Danielsson känsling som är så här. Jo, jag vet, men det kan också vara med din favoritspelare. I och för sig, mina misstankar riktas mot Jalle eller Johan. Och enligt min taktik då, så tänkte jag ska se om Jalle hoppar på Jocke direkt. Det gjorde han. Så att, jag är inne på att det är Jalle. Med dig längst ut. Jalle. Ja, jag ser Jalle också. Och jag ser också Jalle. Jag ser dig. Det var Jalle, eller? Ja, det var Jalle. Jag var inte beredd. Jag var inte beredd på vad som skulle hända. Och när han bara, varför är du så tyst? Jag satt och analyserade allting. Jag bara, varför är jag så tyst för? Vad fick du då? Bästa ytterback. Ja, det var det jag tänkte. Men det var ändå ganska... Ja, den var bra. Den är bra. Då är det jag som fortfarande är i ensamledning. Shit, vad jobbigt var att ljuga. Jag talar alltid bara sanningar. Han blev hittad. Jag bullshittar aldrig. Och får vi alla poäng när vi ser rätt också? Okej. Gud, vilket komplicerat vem i allsvenskan har den bästa passningsfoten? 3, 2, 1, kör. Okej. Det där är bra alltså. Vad har du skrivit? Sergio Peña.
Ja, du, men Ahmed. Slå Peña. Vad har Ahmed skrivit? Alltså längre passningar än 10 meter eller? Ja, alltså Albin Ekdal. Han är ju inte imposter. Det här är vi ingen imposter. Om man inte har fått allsvenskans bästa central och mittfältare, vilket inte är omöjligt heller. Men vad hade du skrivit då? Nanasi. Den är svag. Alltså är det så? Alltså jag tänker passningsfot och då tänker jag alltså din gubbe, han slår ju 5-10 meters passningar på centrala mittfältet. Alltså, våra spelare till exempel, här slår vi ju avgörande bollar. Jag är också osäker på den där alltså. Här. Han kommer inte göra en ass i år till exempel. Så det här är passningsfot. Passningar är korta, passningar långa, det är allt möjligt. Jag tänkte avgörande passningar alltså, i du sista tredjedelen. Med din fråga så är jag imponerad, men jag är ganska säker på det. Jag kan säga att det är någon som har fått imposter 2 gånger här. Och jag tror att det är Jalle som får 2 raka. Ja, för Nanasi är ett uselt svar. Nanasi är ett riktigt uselt svar. Det är också en yttermittfältare. Jag tänker att det är svårsålt. Han kunde svara det på vilken fråga som helst. Det är det som är det farliga. Och han hade Johan Larsson som flest poäng. Trots att Elfsborg i år inte ser lika bra ut. Det här är ett spel. Men om det är någonstans som man kan säga Besara. Då är det här. Så är det allsvenskans bästa passning. Definitivt. Det tycker jag är ett bra svar. Ja, det är det. Jag är helt låst. Sergio Penna, nej, aldrig. Nej, men det är aldrig en annan sikt. Det finns inte en chans. Okej, vad är din... Men gud vad... Jag tror det är Jalle igen. Men varför har du Penny? Ja, men det är ju ganska... Alltså det är en spelare som har spelat... Till att börja med så har spelat mycket Eredivisie, vilket är typ... Alltså man kollar på den lägre divisionen, ännu mer liksom passningsdominerade ligorna som finns i spel... han har kommit in till mig. Han är egentligen för bra. Nej, Johan, det är Johan. Nej. Jo, men det är sån jäkla Johan. Hans passning, han har ju aldrig sett dem så borta. Alltså, så här är det. Johan skulle kunna säga så här, fan vi visar. Ja, jag vet vem Sergio Peña är och vill förklara. Så det är ett Johans svar på ett sätt så. Men vi röstar härifrån då. Nej, vi börjar där. Fast jag vet inte. Johan 100%. Johan, okej, du röstar. Ja, men för lite spänning så röstar jag på Jalle. Kom. Jag går emot vad jag sa nyss. Ja, men då kommer alla. Jag röstar också, också på Jalle. Mamma knullar. Ja, det var det. Jag tror jag hade tur för att Nanasi är ett ännu sämre svar. Det var skönt alltså. Uff, ja, då, jag var ute där. Jag tyckte inte det var dåligt. Nej, det var bra. Jag var så här nära mot Olli Tjolm och då tänkte jag nej. Flest assist i allsvenskan fick jag. Alltså det som var jobb. Han kommer slå varenda inlägg till Botel. Ja. Okej, om man blir såld i sommar kommer man fortfarande flesta. Nej, men den är bra. Jag tycker den är bra. 3, 2, 2, 1. Jag saknade när vi hade Rasmus och Thomas. Jag bara vann varenda tävling på walkover. Prenumerera nu. Tack. Ja, gud. Min rygg. Jag känner mig gammal. Ja, det märks det väl länge sedan du gick i skolan som du kan stava riktigt. Väldigt tydligt. Oj. Ja, du går du i gymnasiet där? Jajamän. Var går du? Ettan? Tvåan på gymnasiet. Också knappt en kränkning heller. Man vet att någon är lite så här. Ettan. Jag går faktiskt i tvåan. Chilla. Så jag gidrade med honom om att han fortfarande går i gymnasiet liksom. Ja. Och du kommer hit bort. Ja. Allsvenskans bästa målvakt. Okay. Ja, jag vet redan. Jag vet. Driver ni eller? Då vi. Skämtar ni eller? Ja, men jag tror men det är ju spikad, Ahmed. Det är inte jag. Alltså jag lovar. Du vet, för jag visste att han skulle, det var därför jag sa också. Han vet ju att det inte är jag. Jaha, jag vet inte. Ja, för att jag sa, jag kommer svara så. Du tar alltså, så vi behöver bara ta reda på, det är någon av de här två. Johan tar alltså Malmös andra slips. Jag tycker han är en bättre målvakt än vad Johan. Han kommer förlera exakt 0 minuter hela säsongen. Jag tror han är, han är en bättre, alltså Johan Dahlin, han börjar komma mot åren nu. Alltså din gubbe kommer ju få spela 3 minuter på hela säsongen. Jag vet inte, jag tror att det kommer vara så att Johan Dahlin, då är... Han har slutat med gifflan. Jag är med på Johan. Alltså, jag vill typ rösta på någon utav er. För man kan inte säga att Dovin är allsvenskans bästa målvakt. Jag tyckte att det skulle vara lite kul. Och jag vill bara testa. Alltså att Jocke svarar här, det är inga konstigheter. Nej, det var därför jag tänkte. Han hade kunnat svara Blasevic. Alltså är ni med? Jag vill bara veta hur mycket jag kan komma. Vet du varför? Du vet, för jag sa, jag vet vad du kommer ta. Och jag kommer ta samma spelare. Jo, men då fattar jag. Nej, vet du vad? Det är Ahmed. För han skulle aldrig ta en Alltså han skulle aldrig ta Dovin. Framför Malmö spelare. Nej, kolla. Jalle, jag vet att det är så, jag vet inte om det är du så spelar. Nej, du bra. Skulle aldrig ta en Bayern spelare. Men lita på mig. Kolla. Jag sa innan, jag vet att jag kommer ta samma spelare som Joakim. Så jag visste att han kommer ta Dovin.
Du fick min mest överskattade spelare eller någonting. Men, går inte han för övertalande? Kolla, tappa inte bort. Jalle, kolla, du ser på jag har bestämt mig. Jag vet, du vet, jag kan inte ha det här pokerfacet. Jo, det kan du. Riktig hal, ål. Nej, lyssna på mig. Du vet, jag lovar du vet. Det är Johan. Jag kan köpa att det inte är du, men det här är inte jag. I så fall, det är någon av er två. Jag vet att det inte är Jalle då. Det är inte jag. Jag tror inte det är Jalle. Jag har hållit mig till en rak linje. Jag jobbar Malmö rakt igenom. Det är inte Jalle i alla fall. Det är det enda som är säkert. Okay. Alltså, då vet du att det inte är jag. Du kan, jag från början känner det, men så jag tycker att Jalle, om man är bortse från min egna, tycker jag Jalle är mest rimlig. Jag fattar att du är verklighetsfrånvänd. Och du är uppenbarligen försvarat dig själv. Vi går till röstning. Jag börjar rösta. Nej, det är han som... Okej, han röstar Jalle. Ja. Det var smart, men då tänker jag bara att du vill ha med mig. Jag tänker, jag måste rösta Johan, annars det blir konstigt. Jag kan inte. Ja. Varför blir det konstigt? Men då, nu kan jag bli... vet inte, för jag tror inte att Jalle hade hoppat på mig om han. Men nu kan det bli lika, eller? Nej, nu kan det inte bli lik. Inte om du röstar om jag håller Johan. Med. Om jag röstar Johan, då... Vänta, men du om du röstar Johan, då är Johan, då blir det Johan oavsett. Ja. För fast om han säger Jalle... Själv. Nej, om det är Jalle så har Jalle spelat. Du kan fint. Bara kryssa, men det är inte jag. Ja, jag säger Johan. Det är inte jag säger Ahmed. Ja, det var Jalle. Vadå? Var det du? Jag röstade på dig. Ja, men det var du alltså. Var det du? Var jag. Sjukt. Det var jag. Va? Vilken allsvensk målvakt som kan lira landslaget? Eller som kommer lira landslaget? Ja, det är väl inte helt Alltså, det här menar att det är han. Alltså, det är... Men det är också omöjligt. Men det är omöjligt att läsa av honom. För att man vet att du är dum. jag spelar smart. Bayern-färgad. Okej, en sista då. En sista, sen stänger vi den här butiken och går hem. Ja, vi får se. Se bra, säljer väl. Hej gubben. Vänta, jag har inte skrivit. Ja, jag det tar lång tid för jag använder. Ja. Ja, men då Johan har inte haft det. Jag får bara vara konsistent. Okej. Det var ju det att den var för självklart. Ja, just det. Så var det. Det har han glömt bort det. Ah, varsågod, Mio. Göteborgs bästa spelare. Jag får bara vara konsistent här. Andy. Ja, jag får kolla. Nu har jag faktiskt stavat det rätt. Det är jag som har gjort det. Det är oväntat. Jag googlar. Ja, då är det jag som har sabbat med den här gången. Ja, det är det. För jag, det finns spelare att stava fel. Han har ju ett rimligt svar eftersom han har samma som mig. Facit. Den där, jag köper den. Ja. Men att Oscar Wendt, 43 år gammal, ska vara Göteborgs bästa spelare, men, det är bluff. Du måste ju tänka på hur gör jag mina listor. Jag tittar bara på meriter och hur man spelar. Det är en sak om Oscar Wendt hade kommit till Allsvenskan i år. Ja. Och så är det en sak om att han har varit i Allsvenskan i två år och varit ganska han skulle dålig. Han skulle ju lägga ner karriären. Jag vet att det inte är jag. Min fråga... Ni vet att det inte är jag. Jag kan läsa. Okay. Johan ser lite hal ut där borta också. Vad står det för er? För mig står det Göteborgs bästa spelare, frågetecken. Hur skrev Mio frågan? Gå och kolla era sms så kan ni se om det stod exakt. Stod samma. Ja, då? Ja. Samma. Stod samma. Vad menar du? Ja, men det var inte vem är. Det var inte så som han läste upp den. Jag säger, det stod exakt så. Jag hade Albin Ekdal som Allsvenskans bästa. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Pontus Jansson som Allsvenskans bästa back. Johan kanske har fått frågan vem jag har mest poäng i Göteborg. Skulle kunna vara så. Eller så typ Ahmed fått som är bästa försvararen eller något sånt där. Ja, eller har ni fått alltså, men jag vet att det inte. Kolla, om vi tänker så här, om vi är logiska. Ni alla har svarat så att man, för vi vet ju att han hade ställt en fråga kring IFK Göteborg. Är vi överens om det? Mm. Ja. Okej. Okay. Det är vi överens om. Ja. För alla måste svara någon spelare från IFK Göteborg. Mm. Om vilken fråga skulle han kunna ställa för att jag skulle få fram Oscar Wendt som inte är vem är Oscar Wendt? Nej, det är för mycket försvar nu. Ja, men vilken spelare floppar mest hade det kunnat vara? För jag tycker att alla de här hade kunnat vara befogade då också. Jag vet, men då hade det varit för tydligt. Alltså, han skulle tabba sig. Vem gör flest mål för Göteborg? Ja. Det är någon nej, men, nej, men jag skulle, för det jag skulle säga är att nej, ingen har gjort mest mål, bäst spelare. Vem som kommer alltså det kan du vara, gjorde han ju men, bort. Vad gjorde jag bort? Hur? Jag säger, alltså, ni hade kunnat få mål? Vem kommer göra mest mål? Ja. Ja, alltså, du menar att du fick den frågan? Nej. Alltså, men det jag kan säga ni, att... Ni kan ha fått. Alltså, om ni bara tänker. Mitt är ju det mest ologiska svaret.
Ja, men det jag skulle säga att hade jag fått den frågan om vem som gjort flest mål, då hade jag tagit mig. Jag är klar. Ja, du vet att det inte är jag. Jag röstar på Ahmed. Jag med. Jag har också röstat på Ahmed. Han brinner för mycket. Ja, alltså, det där, 100%. Jag har gjort samma varje gång. Ja, men det är just det. Du kan sånt här. Alltså. Vem röstar du på Ahmed? Va? Vem röstar du på? Det är inte jag, så den som vann. Nej, men nej. Men du får ju rösta på honom. Så varför tog du han? Varför, som jag tog som, ja men det är givet, han är väl, ja, mest mål, jag vet inte fan, han är bra. Jag är för dålig på Göteborg, men okay. Fan, det känns givet. Det är det enda typ man vet om. Alltid varit, han är ingen poängspelare, han är bra i spelet. I BP var han en helvete. I BP var han en poängspelare, men innan det har han inte varit en poängspelare. Han har varit bra i spelet, men inte i en poängspelare. I för sig, jag funderar lite på Johan nu, alltså det där är lite lurigt där. Alltså. Nästan att jag ångrar mig alltså. Oskar Pettersson. Ni vet att det är inte jag, men jag behöver bara att jag vill få rätt för sakens skull. Så det är mellan de här två. Jag utesluter det. Om du har fintat oss igen, fantastiskt. Så någon av er två ska jag gissa på. Jalle, varför tog du Mukkoli? Jag tycker han är Göteborgs bästa spelare. Jag tar Jalle. Okay. Nej, du var förnöjd. Du var förnöjd. Fast han, skulle han våga göra så där? Han är lite för, jag tror inte han vågar. Men du sa till mig, fan, jag, du ser hal ut. Du vet. Det här är också läskigt hur bra alltså de här juniorerna är på att ljuga. Ja, det är jag. Men det där var jobbigt. Det är Johan. Det är Johan. Han spelar så jävla bra. Vem vann? Jag skulle ha sett mitt knä. Jocke vann. Nej, ni två blev... Jo, Jocke vann två gånger. Så Jocke är vinnare. Ja, efter en jävla monstersittning så tackar vi väl för den här veckan, eller? Ja, verkligen. Återigen, tack så mycket till Studio Diggins. Tack så mycket för att ni tittar. Och nästa vecka, det är alltså, då ska vi spela in två avsnitt. De vill ni inte missa. Nej. Vi ska tippa Allsvenskan. Och vi ska ta ut våra fantasy-elbor. Det är då det blir SM-guld. Ja, så kan det vara. Man vinner på att vara oförutsägbar i alla fall. Johan, du har absolut ingen rätt att skratta när du gör så här. Herregud. Jävla dåligt, herregud.